Hej, välkomna till min lilla hörna. Kul att ni dök upp igen. Här sitter jag vid en vacker sjö och solen lyser lite grann. Jag har det ganska trevligt faktiskt. Och bilarna åker förbi, de tutar ibland så de gillar vad vi håller på med. Stötta det här sköna lilla projektet. Jo, vad har jag för er idag? Jo, något mycket, mycket spännande och intressant. Och det är en berättelse om hur Abraham ska ordna till den här lilla bruden. Han ska fixa till frugan här nu till Isak. Och vi tar det från början. Vilka är inblandade? Och det är Abraham, det är hans tjänare, hans hjälpare, som dessutom inte har någon namn i berättelsen. Utan syftet med tjänaren, det är bara att föra fram budskapet till faderns vägnar, kan man säga. Och sen har vi då sonen, Isak då, och sen så har vi kvinnan som vi kommer till. Och så, dessutom har vi lite andra grejer, men vi tar det från början. Vi har alltså sonen som ska få en brud. Så fadern skickar sin hjälpare som inte har någon namn för att förbereda bruden och föra henne till honom. Vad har han med sig? 10 kameler. Ja, men det är så viktigt. Va? 10 kameler? Ja, varför inte? Om vi tittar på hur skriften använder de här 10, vad kommer det ifrån? Ja, det är ju bilden på någonting som är helhet, en helhet. 10 fingrar, 10 tår, 10 ord som skrevs på de 2 tavlorna uppe på Sinai. Av Guds finger faktiskt, står det. Sen dessutom så har vi då kamel. Om man bryter ner ordet kamel på hebreiska, då har du 3 bokstäver. Gimel, Mem och Lamed. Och Gimel, det är en bild på fot som rör sig, liksom lyfts så här. Du går, du för framåt någonting. Sen har du då Mem, som är då vattnet på, eller bild på vatten. Och vatten är ju liv, som vi vet. Utan vatten så dör vi ju snabbt. Och sen har vi Lamed, det sista tecknet här på hebreiskan. Och det är då bilden på en stav som du kan hålla i så här. Och luta dig mot, eller en herde som leder sina får med staven. Så ordet kamel då, kan man säga, det bildar ju att du för någon fram till livet som då finns hos den här herdestaven. Ja, det är intressant, tänk på det. Ja, så där kommer han nu då, hjälparen då, han kommer där med sina kameler och de böjer sig ner vid vattenhålet, står det. Där kvinnan i fråga då finns. Och vi ska komma ihåg här nu bilden då på den här kamelen då med 10 och den här tecknen. Det finns en lärare från Israel som skrev till en församling som bodde utanför Israel att slutuppenbarelsen, målsättningen med att studera Torah eller Moseböckerna, lagen då, det är för att hitta Messias som då leder i sin tur till rättfärdigheten för den som då finner det här. Så att det är ganska intressant i sammanhanget här. Och kamelen då böjer sig ner. Och det är en bild på hur Guds ord, hur buden, hur hans undervisning är ju till för oss. Att tjäna oss. Vi vet ju till exempel hur sabbaten är ju till för människan och inte människan för sabbaten. Alltså, vi måste vända på tankarna många gånger och tänka på att ja, men det här är ju en välsignelse för oss. Att vandra i Guds ord. Det är ju fantastiskt. Så, lite frågor då. Vem är fadern? Vem är sonen? Vem är hjälparen? Och kamelerna har vi just pratat om. Och sen så bruden här då. Som ska föras till sonen. Tänk på de här grejerna. Och så ska vi komma ihåg slutet på berättelsen. Det är fantastiskt. Vi vet ju hur bruden lyfts upp och bärs utav kamelerna fram till sonen. Ja, det är goda bitar. Ha det så jättebra. Så ses vi, om Gud vill, nästa vecka igen. Hej då!